första är att man får en utökad möjlighet att gå in i förhandling med anbudsgivande leverantörer efter det att anbuden har kommit in. Och ett byggkontrakt är präglat av att man gör en upphandling ofta till fast pris i konkurrens, och där entreprenörerna har ett tolkningsföreträde vad gäller oklarheter i handlingarna som leder till äta krig i projekt. Och min bedömning är att man kan förhandla om hur anbudsgivarna har tolkat förfrågningsunderlaget och få en mycket högre grad av klarhet och enighet. Väldigt mycket mindre byggprojekt, underhåll och så vidare, löpande fastighetsservice, det görs på ramavtal. Och ramavtal är ett litet elände för många praktiskt verksamma byggherrar, för att det funkar inte. Entreprenörer prisar in sig till lägsta pris och man håller inte tider, och man kanske har en agenda där man till och med skriver upp för mycket timmar ibland, det förekommer. Så att det är helt dysfunktionellt hur det funkar. Och nu kommer den här rangordningen upphävas, och man kommer istället få en möjlighet att hitta andra kriterier för att välja ut vem som ska göra jobbet i en given situation. Och det tror jag kan bli en väldigt spännande förändring, men där har branschen en stor utmaning att hitta vettiga spelregler så att det ändå blir i överensstämmelse med lagen och inte någon slags friprövningsrätt.